Ja, det är en trea. Gustav Hansson får ju inte ge sig en tum. Ja, då finns det ju en Hansson till att tillgå i Luleå. 30-35. Och en ny trea. En ny trea för Gustav Hansson. Gustav Hansson hittar till broder Daniel. Daniel med en tvåa. Det är 70% ju i tre år i halvtid. Nu är det nere 56 och då kommer en ny trea. Daniel Hansson.